Hej internet. Dag 9 kanske. Ja, det är 9 januari. 2019. Jag är trött. Klockan är 10:30. Det är jättetidigt. Och jag ska gå till tandläkaren. Och jag är så tandestel och jag är trött och vill sova. Jag glömde spela in en video igår, men det hände inte så mycket. Jag var på jobbet. Det var typ det som skedde igår. Så att... Jag är trött. Kan någon annan gå till tandläkaren för mig? Så hade jag varit jättetacksam. Ni behöver vara där klockan 11. Så att, yes. Lycka till med det. Hej då.